Ja men hej på er. Jag tänkte göra ett besök på Sita shoppingcenter som ligger, det ligger mitt inne i Playa del Ingles. Så jag tänkte gå en runda här, se hur det ser ut och berätta lite om vad som finns. Ja, det kommer ni ju se såklart. Men jag tar en runda här. Faktiskt här är 3 våningsplan. Markplan, mest butiker, lite restauranger. Ovanplan, där är ju nästan bara restauranger, pubbar och mycket pubbar. Och sen är det ju källaren där vi har lite förbjudna saker. Ja, förbjudna är de ju inte, det är fullt tillåtet. Var och en gör som de vill. Men lite swingersklubbar, åt det hållet. Vi går och tittar där också. Så jag tänkte gå en runda här utanför först för att vi ska se entréerna. Ni som har varit där har ju naturligtvis sett. Men jag går en runda och vi tar en kik utanför. Ja, rätt mycket, alltså det ser kul ut utanför. Jag gillar det, jag tycker det är häftigt. Men det är kul att se. Så vi kör den idag. Här har vi en av entréerna. De har 2 stycken entréer på det här köpcentret. En på denna sidan, det är väl här. Ja, jag vet inte vad den gatan heter faktiskt. Men det är den långa gatan. Jag kommer att visa runt lite här runt omkring också. Att en liten smal gata, man kan gå ner till stranden också. Jag kan visa den här. Men här är det i alla fall en av entréerna. Och vi går runt till den andra. Men superhjältar, jag vet inte anledningen egentligen, men det är väl kul att se. Och varför de står har jag ingen aning om. Men hela köpcentrets utsida, fasaden är ju byggt som en gammal stad, eller man ska säga. Men den har funnits länge, ganska länge har den här köpcentret funnits. Och när jag går så att jag har havet i ryggen kan man säga. Jag går från vattnet. Så ni får lite lokalisering på var jag går. Och detta är då nästa entré, eller den andra entrén. Jag vet inte om man kan kalla en för huvudentré och sekundär entré, men de är exakt likadana så att det spelar nog ingen större roll. Det står nästan samma bilar utanför också. Och där har vi då nedgången till den förbjudna avdelningen, eller vad man ska kalla det. Men det vet jag av de äldre köpcentra. Kasper vet jag att det är äldre. Jag kommer att ta mig dit också en dag. Men idag kör vi detta. Hello.
Här har vi ju den folkvagnen. Jag vet inte om någon känner igen den, gör ni säkert. 53 Hörby. Den var ju känd på 80-talet. Det blev några filmer där om den folkvagnen som hade nummer 53 och levde sitt eget liv. Jag kan väl säga det också att klockan är ungefär 1 mitt på dagen nu, så är det ju ganska lugnt och så. Så det är därför vissa affärer är stängda och så. Ja, vissa är igenbommade helt och hållet, det är de ju. Men det är ganska lugnt tempo här just nu. Klockan är ju mitt på dagen. Folk är ute och... Ja, turisterna är vid havet förmodligen. Och här har vi en butik för den nyfikna. Om man skulle vilja ha något utöver det vanliga. Och här har vi det andra torget. Det finns 2 torg här. Här har de även en hiss. Den fanns inte förr. Fina restauranger på ovanvåningen här. Mycket lite exklusiva restauranger skulle jag vilja säga. Inarbetade. Alltså den här Marco Polo som är där, den har jag käkat på när jag var liksom 6-7 år gammal. Och det är ju ett tag sedan. Och det fanns fortfarande då alltså. Eller redan då och fortfarande nu. Vi kan ta och källa upp på ovanvåningen och titta. Där är lite småpubbar och så. Inte lite, det är ganska mycket småpubbar där. Här ska finnas ett ganska fint fik också. Jag vet om att det finns, för jag har själv varit och fikat för inte speciellt länge sedan. Lite udda butiker. Udda ska jag inte säga, men exklusiva. Lite, inte turistartiklar som säljs i parti och minut, utan lite mer originella grejer. Och där har vi någonting som heter Golden Moments, och det kan man ju bara gissa sig till vad det får de ju göra. Där har jag aldrig varit faktiskt.
Och som jag sa, klockan är 1 mitt på dagen. Här händer ingenting nu. Här ska man ju vara på natten, kvällen. Sen kväll, tidig natt. Då är här ett tryck som heter duga. Ganska mysigt med de här små gränderna, tätt mellan varorna liksom. Och precis som överallt annars på ön så är det ju blandade nationaliteter från alla världens hörn. Här har vi kaféet jag pratar om. Café Wien heter det. Ja. Schysst ställe. Faktiskt. Helt klart motsvarande Café de Paris. Fast lite mer personligt tycker jag. Men det tycker man som man vill. Men jag gillar detta. Tyvärr alldeles för sällan. Men det är här på ovanvåningen där de dolda guldkornen finns. Det är väldigt ofta när man kommer hit och tittar, då går man på första planet och sen är man nöjd med det. Men går man runt en runda och tittar på lite, man vågar gå runt där inte alla andra går så hittar man lite kul. Här har vi till exempel en rockbar och jag vet att Jacob, Jimmy som man kallar sig, som jag har med i en video också. Han brukar spela här nu för tiden. I alla fall en gång i veckan. Så här brukar väl också vara ganska bra tryck. Lite trångt och lite så, men det har sin charm det också, utan tvekan. Ja, lite musik. Får vi gå och titta vad de hittar på här då. Trots att det är mitt på dagen så det händer något. Och här har vi utsikt över där vi var precis. Där nere står ju den kända folkvagnen. Och här är torget. Förr var det inte så mycket bord och stolar här. Det hände att det var dans och så här också. Men här brukar vara bra tryck på kvällarna också. Restaurangerna och dans och lite... Jag vet att det har varit någon dragshow har jag varit och tittat på ett par gånger här nere. Så det är inte stendött fast att det är ett av de äldre ställena. Här händer grejer fortfarande, absolut. Ja, och nu är jag nere i källaren. Och här händer det grejer. Här kan man inte vara blyg alltså. Det är bara att köra på. Här finns allt. Och det som inte finns, det går nu går skulle jag gissa. Men här är swingersklubbar och strippklubbar, barer, cannabisklubbar. Ja, säg det. Det som inte finns här, det är inte värt att prova. Men ja, så ser det ut här. Det är ganska stängt här också. Hade man kommit hit för 5-6 timmar sedan så höll de nog på att stänga då. Det drar inte igång från 4-5, då händer det grejer här. Jag kan gå runt här och titta. För de som inte vågar gå ner själv och titta. Man ska nu passa sig för att gå hit på egen hand nattetid. Absolut. Det skulle nog gå avråda till. Vare sig man är man eller kvinna, för allt kan hända här liksom. Det finns inga gränser på någonting. Och jag tror vi kommer ut. Om vi går upp detta hållet så kommer vi ut där jag filmade utifrån. Ja, det gör vi. Ja, nej, det är ganska så igenbommade fönster och det är ett tecken på att... Ja, man ser ju lite grann på deras skyltning vad det handlar om liksom. Det är inte så svårtolkat. Så den som åker på semester får uppleva sådana grejer så är det absolut ett bra ställe att pröva det på. Om man är lite osäker på
på hur man vill ställa sig till livets val så kan man göra det här. Jag kan free zone, testa. Varför inte? Man ska inte bli nyfiken. Så nu knatar jag upp igen, har jag visat det. Så nu tänkte jag att jag skulle visa, om man går ut här, ja ni ska få se, så kommer man till faktiskt ganska nära stranden och strandpromenaden hela. Vi kan ta den utsikten, det är kanonfint är det. Så jag knatar upp här. Och detta är det vi såg utifrån precis i början av mina inspelningar här. Ja, den ser farlig ut. Så, nu är vi här utanför igen. Så jag tar er med till ner till stranden. Det är inte långt. Det tar max 1 minut att gå. Så jag vänder på kameran här så ser ni ungefär. Jag har sita i ryggen här där vi precis kom ut. Vänder på kameran. Så det ligger bara rakt igenom rondellen här. Jag knatar dit. Jag tror jag kör lite snabbspelning på det. Och det var ju där borta från vi kom, bara gått över övergångsstället. Och det är hit vi ska. Ja, nu är vi framme vid ett hotell. Och lite kuriosa för det hotellet kan jag ju säga att vi har ju en programledare som heter Martin Timell. Han var programledare tillfälligt i ett program som heter När och fjärran som gick 90-tal. Då var han och då bodde han på detta hotellet. Det är renoverat och helt och hållet ombyggt sedan dess. Men då var det här han bodde. Jag minns det, jag har sett det. Jag har letat efter det på YouTube men det går inte att hitta just det avsnittet. Jag vet inte ens tid som programledare hade passerat om man säger så. Men det var i alla fall här. Och vi ser här utanför Sandöarna är ju här ute. Jag ska flytta mig till ett annat ställe så vi ser lite bättre. Jag ville bara visa hotellet och det är ju inte alls som det var när Timell var här. Det här är ju rena lyxen nu så det är riktigt fint. Det är nästan så jag skulle kunna tänka mig att bo här. Men vi går vidare. Och här är ju ett riktigt fint promenadstråk hela vägen här egentligen. Längs hela, ja om vi tittar till andra hållet, den går jättelångt åt det hållet också. Vi kommer på den ganska mitt i här. Så att man kan gå åt båda hållen här. Eller om man börjar ena änden och går till andra. Och sen har man ju nedgången ner till restaurangerna och så här borta. Det är väl det jag tänkte jag skulle visa. För er som inte har varit här. Eller er som bara vill se det igen. Det kan ju vara så. Det är ju inte helt fel. Ni som har varit här, ni känner ju igen känslan. Det är ju faktiskt riktigt gött att gå här. Jag går här ett par gånger i veckan. Jag tycker fortfarande det är som första gången faktiskt. Det är något speciellt. 28 december tror jag det är. 27, 28, ja 27, 28. Det är en söndag i alla fall. Då får ni slå i handmärkan. Jag har jävla ingen aning. Det är som jag säger, dagarna flyter ihop här. Alla som är, inte alla, men de som är här, de har ju semester. Och för dem är det ju liksom lördag hela veckan. Och det blir det ju för oss som bor här också. Det är svårt att avskilja dagarna. Det är fest och party och god stämning. Helgstämning hela veckan, kan man säga. Både på gott och ont naturligtvis. Nu är vi nästan framme. Där är en trappa. Jag tänker inte gå innan borta. Men om ni tittar ner här så är det ju här nere där alla butiker och mest restauranger faktiskt. Nere vid stranden. Jag kommer att ta en speciell film om bara det. Jag vet
Det är planerat. Den här filmen kommer nog inte ut från efter nyår, men jag kommer att filma nyårsafton här nere. Det är redan bestämt. För här kommer att vara enorma fyrverkerier. Förmodligen har jag redan varit när jag släpper denna videon. Men här är det i alla fall. Och här ute har vi Atlanten. Mas Palomas. Las Dunas. Ja, men det var väl allt för idag. Vi har hunnit med Seta, visat lite närheten till havet från Seta. Vi ligger ganska nära och man kan ju göra båda sakerna samtidigt om man vill det. Gå från det ena stället till det andra, för det är så pass nära. Jag hoppas ni är nöjda med detta. Jag känner mig rätt så nöjd för idag i alla fall. Vi ses. Jag kommer med mer. Ha det gött så länge. Hej hej.